Ja, vi får köpa. Vänta. Go! Jag heter Björn Grönström och kommer från gruppen Sverige stort och projektet Mitt nya hem. Vi ser att det finns ett stort problem i Sverige när nyanlända inte kan få SFI-utbildning av svenska då de inte har en egen bostad. Så vi vill med hjälp av att ställa tre enkla frågor ge nyanlända svenskar ett nytt eget boende för att kunna stå på egna ben i Sverige och bli en del av det svenska samhället. Vilken data använder ni för detta? Vi använder bland annat data från Skolverket, Arbetsförmedlingen, Polisen och med fler, SKL. Ja. Har det varit svårt att sätta ihop den här lösningen? Vi har haft ett extremt bra samarbete i gruppen. Vi har tre stycken med en backend-programmerare, jag som gjort grafiken och en frontend. Vilket har gjort att vi har jobbat stenhårt under dagen, kvällen. Och fått till ett bra samarbete. Så det har varit svårt, men tack vare Arbetsförmedlingens jättebra arbete med API bakom så gick det bra. Det har varit flera satsningar på nyanlända, flyktingar, folk som har lite svårare kan vi säga. Vad säger du om den trenden? Jag tror att vi alla kan ta ett steg framåt och hjälpas åt för att integrera våra nyanlända i Sverige. Jag tror att vi har extremt mycket kompetens, potential. Vi kan göra Sverige till världens bästa land, vilket vi nästan redan är, genom att bara hjälpa till. Att sträcka ut handen, det är ganska lätt och vi gjorde det på ett kul sätt och vi är väldigt stolta över vad vi gjort. Tack vare öppna data. Tack vare öppna data.